Så är pyjamasrobot. Den är jättestor. Jag tror att vi ska tanka kraft tillsammans. Wow! Du klarar det! Försiktigt! Du kan ha fått mer kraft än du tror! Det funkar! Pyjamasrobot tankade kraft! Jaha, var ju Måntjejen och Malzuki där uppe? Titta på de där två. All den där kraften. Jag vill ha extra kraft, jag också! Det är de där Måntjejerna! Stanna! Det är inte säkert! Se upp! Du flyger rakt emot dem! Det här borde bli lätt som en plätt ju. Nej! Pyjamas robot! Hjälp. Tack! Den där asteroiden var verkligen stark! Om de hade försökt ha krafter ensamma hade det kunnat gå riktigt illa! Nej, sluta! Pyjamas robot, det är för mycket! Pyjamas robot! Vi ska visa pyjamashjältarna! Åh, jag hoppas att han inte faller ner. Så ja. En fulltankad pyjamasrobot. Vi kanske inte kan ta kraft från en asteroid, men vi kan ta det från robot. Hörru, jag vill ju säga det där. Använd kraften till att göra en megamagnet! Ja, det skulle verkligen imponera på din stjärnkompis. Välkommen tillbaka, supermagnet fulltankad med elakheter. Det var för länge sedan. Pyjamasakvarteret! Dina vänner har kommit för att rädda dig nu. Jag undrar vad som händer om jag provar det här. Wow! Det funkar! Pyjamashjältarna försvinner för alltid! Pyjamasrobot, vad hände? Släpp honom, Måntjejen, för annars... Pling plong, tiden är ute. Akta dig! Stjärnkrafter! Skynda dig nu! Vi måste hindra högkvarteret från att skickas långt ut i rymden! Pyjamasrobot, jag behöver din hjälp! Vi är ett team! Minns du väl? Stjärnkompisar, eller hur? Pyjamasrobot, misslyckad! Men det är lugnt, pyjamasrobot! Alla kan göra misstag! Du behöver inte imponera på mig! Jag tycker att du är fantastisk! Ja, visst! Fram med näven, stjärnkompis! Prenumerera för fler videor och häng med till Disney Junior för att se dina favoritserier.